Hej, vad kul att du tittar på nya videon. Välkommen, jättetrevligt. Du ser, våren har kommit. Det är varmt, allt börjar blomma och bli grönt. Så vackert, jättefint. Nackdelen för mig är att jag har jättemycket besvär med pollenallergi. Men, så är det. Jag önskar dig mycket glädje medan du tittar. Ha det så bra! I den här videon kör jag från Momboltran över en bergpass som jag inte förväntade var så högt till Vegas de Matuta. Och som du ser, tyvärr vädret är inte som önskat. Men vägarna är fint och omgivningen är vackert, så det är bara njuta. Här närmar jag nya ställplatsen. Förhoppningsvis en fin plats var jag kan sova i lugn och fred. Men det är alltid en överraskning. Man vet aldrig. Ibland är det tur och ibland är det otur. Och i världsfall måste man köra vidare och leta efter en ny plats. Och jag måste säga, när man reser från Spanien till Sverige, det är långt resa och det är jättetröttsamt. Och det är grunden att jag helst vill sova 2 nätter på en plats. Då får man lite lugnt och då har man ny energi att köra vidare efter 2 nätter. Men den här platsen ser jättebra ut. Ligger en bit från vägen och fin naturområde och förhoppningsvis tyst. Så det är allt vad jag önskar.
Och du ser, det är jätteblött på marken. Men marken är hård. Så när man stannar på vägen, då är det ingen fara att köra fast. Och det är tillräckligt utrymme. Och förutom en papperskorg finns det ingenting. Men vacker natur, lugn och ro och en jättefin plats att sova över då. Den här platsen liknar lite Sverige. Jag känner mig hemma. Nu lite promenad. Jag är på mellanstopp. Samma höjd som Madrid. Och på väg till Holland. Sakta men säkert. Men nu har det slutat regna. Det regnade så mycket. Och då måste jag ta en promenad. Njuta av lite av naturen. Och jag sover över här en natt. Men roligt att du är med. Efter att jag har fått en bra nattsömn på väg igen. Och här blev jag lite förvånad. För att varje dag tittar jag på kartan. Hur min planerad rutt ser ut. Men på kartan står inte någonting med höjder. Och det här går bara upp, upp, upp. Helt otroligt. Men har du sett på vägkanten vad jag har sett? Det ligger snö. Nej, det vill jag inte ha. Jag har kört till Spanien att komma ifrån snö. Och nu, det blir mer och mer. Och det blir kallare och kallare. På IT-temperaturmätare är det nu 2 grader. Och då står där en ambulans med blåljus. Nej, det blir inte så fint det här. Och det blev lite obehagligt. Jag var egentligen rädd för svart is.
titta där står snöpinnar. Nej, jag hade förträngt dem och nu finns de i Spanien. Nej, det är inte roligt. Och jag hatar dimman. I Holland har jag varit med om en massiv olycka med många bilar i en superdimma. Usch. Och det går bara uppåt. Helt otroligt. Zoek du Hilton åt höger sida? 1352 meter över havsnivå. Wow! Men nu kommer det lite blå på himlen. Åh, så skönt, utan dimma och även en liten sol. Men nu blir det häpnadsväckande. Vad vackert det är. Lite sol, snö, vad skönt.
och så småningom blev det bara snö på bergtopparna. Vägarna är jättefint, solen skiner, radion på hög volym. Underbart. Men den här snön hade jag inte alls förväntat i Spanien. Och där kommer min ställplats för natten. 8 platser för husbilar. Det finns vatten, man kan tömma gråvatten och toaletten. Och det var jättelugnt. Jag har sovit jättebra där. Och härmed vill jag tacka för din uppmärksamhet. Jag önskar dig en jättefin vecka. Och jag hoppas att du kan ta en prenumeration. Tummen upp och ge mig en kommentar. Det blir uppskattat. Tack så mycket. Hej då!